Pythagoras sats, det är väl en av de mest berömda formlerna eller satserna inom matematiken. Och om du kommer att läsa mer matematik så kommer du se att Pythagoras sats, det är en av hörnstenarna i matematik. Man skulle kunna till exempel använda det när man håller på med geometri och trigonometri och för att mäta avstånd mellan två punkter. Men nog om det, nu ska jag förklara vad det är för någonting. Pythagoras var en farbror som levde för ungefär 2500 år sedan, och han är den som gjorde den här satsen eller den här formen känd. Det fanns tidigare matematiker som hade upptäckt samma samband som han gjorde, men han är den som gjorde sambandet känt. Nåväl, Pythagoras sats, det handlar om rätvinkliga trianglar. Så då ritar jag en rätvinklig triangel. Här ska vi se, där har vi en rätvinklig triangel. Och då märker jag ut det med en liten låda där. Och då talar jag om att den här vinkeln är rät eller 90 grader. Och den här satsen, den talar om ett förhållande mellan alla de här tre sidorna som gäller bara för en rätvinklig triangel. Hur hänger de här sidorna ihop, eller vilket förhållande finns det mellan de här sidorna? Det är vad Pythagoras sats är. Och man skulle kunna sätta en bokstav för varje sida. Då skulle vi kunna kalla den här för A. Och vi skulle kunna kalla den här för B. Och den här för C. Och innan jag förklarar hur sambandet är mellan A, B och C, så vill jag att vi lär oss vad de här sidorna kallas för. För de har nämligen namn också, lite finare namn än bara att det här är den långa sidan och det här är de två lite kortare sidorna som sitter ihop med den rätvinkliga, den räta vinkeln. Utan de har fått egna namn, och de här namnen behöver du lära dig också. Den här sidan, den längsta sidan i den rätvinkliga triangeln, den som är längst ifrån den räta vinkeln så att säga, den har fått ett eget namn. Den heter hypotenusa. Ett väldigt fint namn på en lång sida. Men lär dig det här namnet, hypotenusa. De andra två sidorna, de har också fått ett namn. De två sidorna som är lite kortare, som binds ihop av den räta vinkeln. De två sidorna kallas för katet. En katet. Och båda tillsammans blir katet R i sådana fall. Och hur hänger nu de här tre sidornas längd ihop med varandra? Jo, de hänger ihop på följande sätt. Och det gäller då bara för rätvinkliga trianglar. A i kvadrat plus B i kvadrat är lika med C i kvadrat. Alltså, längden av den här sidan gånger sig själv plus längden av den här sidan gånger sig själv är lika lång som den här sidan gånger sig själv. Det är vad Pythagoras sats handlar om. Det betyder att om vi känner till längden på två av de här sidorna i en rätvinklig triangel, så kan vi alltså räkna ut den tredje. Och det är det som är det fiffiga då. Men märk väl, det här gäller bara för rätvinkliga trianglar. Alltså en triangel med en 90-gradig vinkel. Då gör vi ett par exempel på, använder vi oss av Pythagoras sats för att lösa ett par exempel. Om du är nyfiken på varför den här satsen fungerar, så tänkte jag att vi skulle göra det på en lektion sen och ta reda på att den verkligen fungerar och kolla varför den fungerar helt enkelt. Utan nu kommer vi bara acceptera att den här funkar, och så lär vi oss använda den. Då exempel, då ska vi se. Vi ritar en rätvinklig triangel till exempel så här. Och så säger jag att den här sidan får vara 6 cm till exempel, och den här får vara 8 cm. Nu skiljer det ju ganska mycket här i längd, men vi kan väl låtsas att den är 6 och den är 8. Och så vill vi ta reda på hur lång den här sidan är. Och eftersom den här sidan är den sidan som kallas för hypotenusan, alltså den som är längst bort ifrån den räta vinkeln, och den som är längst, så kallar vi den för C. Den vet vi inte vad den är, och då ska vi räkna ut den då. Och då använder vi Pythagoras sats. Vi känner ju till A och B. Eller A och B, det spelar ingen roll. Så vi tar 8 upphöjt till 2, eller 8 i kvadrat, plus 6 i kvadrat. Och det ska vara lika med C i kvadrat.
kvadrat. Allt enligt Pythagoras sats. 8 upphöjt till 2, ja det är 8 gånger 8 som är 64. Plus 6 upphöjt till 2, 6 gånger 6 är 36. Det ska vara lika med c kvadrat. Och 64 plus 36, det blir ju 100. Och vad vi vet här då, alltså jag skriver om det lite. Vi vet alltså att c kvadrat, den sidan gånger sig själv, ska vara lika med 100. Men jag vill ju bara veta vad c är lika med. Och om jag vet att någonting gånger sig själv är någonting där. Någonting gånger sig själv är till exempel 100. Om jag vill veta hur mycket det där någonting är gånger sig själv. Då är det ju det här kvadratroten ur som vi har talat om i en tidigare film. Kvadratroten ur någonting gånger sig själv, det är det där någonting. Och då vet vi det att c, det är lika med kvadratroten ur 100. Som alltså är 10. Så den här sidan är då 10 centimeter till exempel lång. Vi gör ett exempel till. Vi har en annan rätvinklig triangel. Sådär. Den får vara rätt. Vi vet att den här sidan är 6. Den här är 5. Och så vet vi inte vad den är. Den kallar jag. Nu ska vi se. Får vi se upp lite grann. Det här är ju den sidan som är längst ifrån den rätta vinkeln. Som är den längsta sidan. Det här är alltså hypotenusan. Så den här sidan kallar jag inte för C nu. Utan den kallar jag antingen för A eller B då. A får den heta. Man skulle kunna döpa den till X eller vad som helst. Men jag försöker hålla mig till de här variablerna. Så att vi liksom förstår var någonstans i Pythagoras sats vi jobbar. Då ska vi ställa upp det här uttrycket då. Eller ekvationen rättare sagt. Nu känner vi ju inte till en av kateterna här. Så det är alltså den här vi inte känner till. Så den får vara med då. A upphöjt till 2. Plus. Och så har vi den som också är en katet. 5 upphöjt till 2. Och det ska vara lika med 6 upphöjt till 2. Då tar vi och förenklar det här. A upphöjt till 2. Plus 5 gånger 5 är 25. Och det är lika med 6 gånger 6 som är 36. Och så vill jag då få a i kvadrat själv, så jag tar bort 25 och då gör jag det från båda sidor, balansmetoden. Och det betyder att a upphöjt till 2 är då lika med 36 minus 25, det är 11 det va? Men jag vill ju bara veta vad a är och för att göra det så tar jag då roten ur kvadratroten ur på båda sidorna, för kvadratroten a upphöjt till 2 är a. Det visar sig att a är alltså samma sak som roten ur 11 då, eller kvadratroten ur 11. Jag kan inte komma på ett tal som gånger sig själv är 11, så då fuskar jag lite grann. Eller fuskar jag inte, jag använder min miniräknare. Då tar jag och slår in 11 och trycker på mitt roten ur-knapp. Och då visar det sig att roten ur 11 är ungefär 3,3. Så den här sidan är alltså ungefär 3,3 då, centimeter till exempel. Vi tar ett exempel till med en liten annan twist på. Då ska vi se. Vi tar, och jag tar och ritar en triangel här. Som jag tänker se om jag vet, kan kolla om den är rätt eller inte. Jag vet inte om den här vinkeln är rätt. Men den sidan är 5, den är 6 och den är 7. Och nu vill jag kolla om den här triangeln har en rät vinkel eller inte. Är det här en rätvinklig triangel? Ja, om det är en rät triangel, rätvinklig triangel, då ska ju Pythagoras sats gälla. Så då testar jag och ser om den stämmer. För kommer inte det här att stämma nu, så betyder ju att den här är, inte är en rätvinklig triangel. Den gäller ju för alla rätvinkliga trianglar. Okej, här har vi kateterna, här har vi hypotenusan. Det betyder att 5 i kvadrat plus 6 i kvadrat ska vara lika med 7 i kvadrat om den här triangeln är rät. 5 i kvadrat är 25 plus 6 i kvadrat är 36 och det är lika med 7 i kvadrat som är 49 då. Om det här är en rät triangel, rätvinklig triangel. 25 plus 36 det är 20 plus 30 är 50, 5 plus 6 är 11, det är 61 och 61.
Det är ju inte lika med 49. Så vad betyder det då? Jo, det betyder att triangeln är inte rätvinklig. Hade det blivit lika mycket på båda sidorna om lika med tecknet så hade den varit rätvinklig. Det här var en introduktion till Pythagoras sats. Nästa film kommer handla om lite mer klurigare problem där vi löser dem med hjälp av Pythagoras sats. Och som jag sa tidigare på lektionen kommer vi sen att undersöka varför det här förhållandet faktiskt fungerar.